Gör Brynäs, men då kommer det. Och Rino i friläge. Rino för säsongens första går omkull. Och tappar! Han tappar pucken! Han tappar pucken och här kommer istället Entenfeldt. 40 sekunder kvar! Det är 40 sekunder kvar och Brynäs... Rino för säsongens första går omkull. Och tappar! Han tappar pucken! Han tappar pucken och här kommer istället Entenfeldt. Rino för säsongens första går omkull. Och tappar! Tappa pucken, han kommer sig till Entenfeldt, 40 sekunder.